Hej på er och välkomna till en ny video. Nej, men jag läser som ett nyhetsankare. Idag har vi Karl med oss igen. Hallå. Det är såklart att du är med när det vankas liksom att äta saker. Det börjar bli lite rutin här. Idag så ska vi nämligen prova alla OLV-chips som finns. Det är mycket vill jag berätta för er. Alltså oj vad jag har gått med kassar som ett fån på ICA Maxi. Men vad gör man inte för något sånt här? Ja, vi ska helt enkelt prova allt. Vi ska betygsätta 1-5 tänker vi. Ja, mm. Och äta massa goda chips. Alltså jag älskar chips. Det här är liksom, det här är min himmel. Frågan om du kommer älska dig om, ja, i den 16 påsen. Ja, men precis. Du får välja. Ska jag välja chips? Ja. Ja, då tar vi den första närmsta. Ja, jag hoppas ju också att jag har verkligen köpt alla. Men jag tror verkligen det. Jag hade verkligen OLVs hemsida som mall. Så det ska men vara... Men har man inte sådana som kommer... till och från. Jo, men det här är de som är aktuella nu, eller? Ja, det är de som finns i butik nu. Och sen så det vill säga att jag har inte tagit ostbågar och sånt. För det tänker jag att vi kan göra en separat video kring. För det här är liksom, det är potatischips. Alla chips. Precis, potatischips. Mm. Så första vi har är umami havssalt. Spännande, jag tror inte att jag har provat. Umami, nej, den har inte jag testat. Nej, jag tror inte heller att jag har gjort det. Vitlök och, ja, eller umami, vad är det? Det är svårt definierat. Umami är ju en smak. Sött, salt, surt, umami, starkt. Mm. Det har jag lärt mig. Vad ska ni veta? Ja. Nu kör vi. Mm. Den var god. Fast den smakar inte jättemycket. Nej. Det var mycket potatis. Ja. Smak. Ja, precis. Jag förväntade mig mycket mer umami. För jag älskar ju umami, tryffel och de där liksom. Men den smakar inte så mycket. Just det. Nej. Alltså den här kunde de liksom pushat mer alltså. Kryddat på mer. Ja. Den smakar lite okryddad faktiskt. Ja, den gör det. Vad säger vi? Tvåa. Alltså det... Jag håller med. Tvåa. Det hände inte så mycket. Nej. Nu vill jag välja. Den här är jag spänd på. För den här har inte vi provat. Det här är Super Cheesy Burger. Jag tror att... Har inte de haft någon sån här cheeseburger tidigare? Men kan inte det vara typ Pringles som har haft det? Nej, det har inte en... Nej. Det kanske de har haft, men det står nyhet på den i alla fall. Så att, det kan vara så att den är helt ny. Med smak av grillad cheeseburgare. Och sen så har de lagt till episkt. Episkt. Den luktar ju ingenting heller. Nej, den är lite stark. Hmm. Smakar inte så mycket. Nej, den gör inte det. Jag känner peppar. För jag ser att det är någon peppar på. Jag vet inte, det är mest... Nej, alltså den här var också dålig. Vad är detta? Det är också det här, när de heter så här coola grejer så är de inte så goda. Nej, jag känner ingenting som är väldigt så kategoriserande för cheeseburger. Nej. Ingen ost, inget bröd tänkte jag säga. Men alltså, nej, det sånt. Var... Nej. Det var inte mycket ost. Den här är nästan sämre för etta säger jag. Nej, sen tvåa. Okay. Etta är ändå... Det kanske var väldigt brutalt. En tvåa då. Next up. The OG grillchips. Alltså det här älskar jag. Vi behöver ju inte testa den. Man vet ju en grill. Ja, men man vill ju jämföra. Man vill ju jämföra här nu, förstår du. Bara redan nu är det så mycket mer smak. Mm. Mm. Oj. Vilken skillnad det var när man provade dem. Ja. Alltså den här, det bara sprängs i munnen. Och det är så man vill att det ska vara. Mm. Alltså, grill är så gott. Det är så gott. Men jag föredrar faktiskt Estrellas grill. Den är superior. Alltså, verkligen. Men alltså, den här... Alltså, fyra. Ja, fyra. Håll med. Fyra. Den är så god. Nu tar jag. Ja. Jag pekade dig åt rätt håll. Ja. Här har vi smör och havssalt. Mm. Den har jag smakat tidigare. Det var det. Mm. Jag vet inte om jag har gjort det. Den här smörtrenden har jag inte riktigt kunnat anamma. Jag fattar inte den helt. Nej, det smakar lite... Det blir lite mycket till slut, typ. Mm. Jag tycker den smakar som en sour cream. En sour cream smak. Det är sant. Fast typ. Med lite smör. Mm, lite smörigare, typ. Mm, precis. Nej, för det är inte bara smör här, liksom. Som typ smörpopcorn. Nej. Trea skulle jag säga, den är inte... Den är godare än... Än de första två. Ja, de två första. Men för den här hade ändå mer tydlig smak. Mm. Men jag säger också en trea. Mm. Vi håller med varandra här. Ja, vi har samma smaklökar. Mm.
Vi har cheddar royal. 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 Cheddar royal och sour cream. Jag älskar ju cheddar chips och sånt. Mm. Det här ska det vara, vad ska det vara? En blandning på blandning sour cream med sour cream och ost på. Det luktar inte speciellt. Nej, det luktar inte heller så mycket. Vad är grejen med att de här specialsmakerna typ inte smakar någonting? Nej, de fegar lite. Ja, för jag känner ingenting. Jag känner inte sour creamen. Jo, det gör jag. Men det är inte så mycket. Nej, jag gör inte det. Bara vi jättevagt i så fall. Men det är det som gör att det blir lite svårt att de här ska liksom bli hype. Det är för att det är så svag smak på dem. Jag tycker många smakar likadant också. Ja. Ja, för att nu exempelvis, jag minns ju inte skillnaden på den och cheeseburger eller någonting. Ja, men den tycker jag ändå är bättre. Ja, då får den här en 3. Jag får en 2 av mig. Den här tyckte jag smakar minst. Tycker du? Ja, jag tycker det. Nästa chips är Hot Ranch. Gillar du ranch? Ja, och jag gillar hot. Ja, just det. Jag gillar inte starka grejer. Jag vill att det ska vara behagligt, inte otäckt. Mm, den ser jag fram emot. Mm, jag känner återad katthår. Är inte chipsen typ sega? Tyckte du? Det är inte jag. Och jag, den här är jättesäker, jag kommer inte kunna äta det här. Nej. Och jag har lite svårt för ranch också. Det är inte my cup of tea. Åh, nej. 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 Jag säger ju ett på den här för det är starkt. Alla är starka, kommer bara såhär botten. Jag säger 3, ja. Mm. För den var inte så god faktiskt. Det går inte hem. Nej. Det gör det inte. Och jag vet att nästa kommer inte gå hem heller. Den är också stark. Nej, nästa vi har här är havssalt svartpeppar. Alltså jag förstår inte de det här med... De tycker jag är goda. Peppar med chips. Nej, men alltså det, jag förstår inte peppar med chips. För att det är det, nej. Alltså typ, de luktar ju jättemycket peppar också. Mm. Alltså har du ätit de här? Alltså det är så här... Peppar! Alltså det är... Uff. Nej. Nej, alltså detta går inte. Alltså peppar, det är... Nej. Det är för det, jag tror att det påminner om att det är starkt, typ, lite sådär, typ. Jag gillar inte sån typ av kryddighet, liksom. Jag tycker den är nice. Du gillar den? Mm. Jag säger detta, tyvärr. Jag säger 3 på den också. Mm. Den är inte så jättewow, men den är ändå... Ja, nice. Nästa. En till OG. En OG. Och det här, mitt hjärta slår ju för det här. Lättsaltade chips. Men liksom bara tunnheten på det här. Alltså. Alltså det... Mm, det är så bra. Alltså det men här. Det, grejen är så här. Har de här chipsen inte varit så tunna. Då har de inte varit goda. Nej, för vikingchipsen. De är inte goda. Vikning. De är lättsaltade. Men bara att de är räfflade så att de ska passa till dipp. Ja, precis. För att de här, de gillar ju inte att dippa exempel. Nej. Så det är inte den chipsen jag tar om jag vill dippa någonting. Nej. Men alltså jag köper dem här ofta, det vet du. Mm. Saltade det... chips, de går alltid hem. Det är så bra. Alltså men en femma. Det är inte någon märkvärd. Nej. Jo. Det är inte något märkvärd. Alltså, det är salt och potatis. Så om det är någon maträtt som jag endast får äta, då är det potatis i alla dess slag. För resten av mitt liv. Nej, jag säger en 4. Jag säger en 5. Precis som grillchipsen. Oh geez. Än så länge en 4. Jag måste dricka här emellan, det blir salt. Ish en OG, vi har sour cream chipsen fast med en chili tingle. Den här har jag inte provat. Har du provat den? Nej. För den tror jag ändå du hade kunnat gilla. Det tror jag. Den var inte jättemycket hetta i. Nej. Så den här kan jag ändå alltså, akkutera. Jag tycker inte den smakar mycket sour cream heller. Jo men det tycker jag, det är mycket sour cream. Det är det. Jag vet inte. Men... Jag fick ett dåligt chips. Ja, för den här gillar jag ändå att hettan är inte så överväldigande. För det är det som jag inte gillar med chips, att det är så mycket hetta att man bara känner starkt. Mm. Den här är ändå... Den var inte stark alls. Nej, men man känner ändå lite att det är något annat än sour cream. Så att den här hade jag ändå kunnat köpa av de själva starka chipsen, man ska säga. Ifall du känner någon gång, men jag vill ha något starkt, så jag bara, okej, okay, men köp den där då. Mm. Så att den här får ändå en 3 av mig. 3? Jag säger 4 på den här också. Cream cheese. Den här är också en riktigt trevlig. Den är riktigt bra. Alltså den här är jättebra. Den är verkligen jättebra. Det är mycket smak. Och sen är det de här tunna. Det är någonting med det. Men det är lite konstigt. Insåg jag nu precis. Men det är lite konstigt för att det tunna, det funkar inte med alla chips.
smaker. Gör inte det? Nej, det tycker jag inte. För att de här exempelvis, de köper jag ju inte heller om jag vill ha dipp. Nej, nej, du, vill ha inte, du kan inte dippa med de där. För nej. Det är dåliga dippchips. Precis. Men de dagarna känner man bara, nej jag behöver ingen dipp. Då köper jag inte den här eller en lättsaltad liksom. En femma också. Femma också? Ja. Du har inte sagt femma på någon. Jo, på lättsaltad. Gjorde du? Jag har, ja, gjorde. Jag har gett ut två femma. Visst, och du gett ut en femma. Nej. Du är snål. Mm. Vad väntar men, du? Men jag tror den här är nog en femma. Det är det för dig? Ja, för den här är riktigt bra. Den är riktigt bra. Den är fin. Men jag tror att många andra smaker hade blivit godare om de hade bara mer smak i det. Ja, ja. Absolut. Tror jag. Men även om de snålade. Snålade väl med kryddningen. Next up har vi grilled and glazed ribs. Så att barbecue. Mm. Jag har ju svårt för barbecue. Du gillar barbecue, va? Ja, det är visst. Ja, nej, alltså, uff. Jo, alltså det kan det. Hade du kunnat tänka, som skärm också. Hade du kunnat tänka dig att ha barbecue chips och doppa i barbecue sås? Nej. Det blir för mycket. Oh, det här var en märklig. Oj, den smakade bränt. Mm, den smakar faktiskt lite kött. Den smakar lite köttigt, ja. Men det är typ för mycket. Men alltså, innan klagade vi på att det var för lite kryddning. Men det är för mycket kryddning. Den här kan jag ändå äta jämfört med typ alltså pepparn. För den är så här, även för vi har den hemma, jag kommer inte äta den. Den här, den kommer jag äta upp för i chips. Så på så sätt är den bättre. Men jag gillar inte barbecue. Jag ser ett på den här. Är det så pass? Ja. För jag vet att det finns så mycket godare barbecue-smak. Kan man säga. Ja, den här får en två av mig. Återigen, ett rätt säkert kort. Eller fast vi köper inte den här jätteofta. Nej, faktiskt inte. Nej. Jag kan säga när jag var liten så hatade jag den här smaken. Det gjorde jag med. Men sen det gjorde jag med. Den blev lite hellre sin. Ja, för sen blev jag sen. Den är ganska god. Ja, men den är god. Ja, det är dill och gräslök. Har det alltid varit dill och gräslök? Jag vet inte. Dillchips, säger man. Det kanske är något annat märke som bara. Eller har vi någon till som är bara dill? Nej. Den här är också väldigt god. Mycket smak. Enkel. En fyra. Fyra, precis. Håller med. Hur många har vi kvar nu? Många. Jag börjar bli lite lätt illamående faktiskt. Nej, du får dricka vatten. Men det är typ det när alla smaker bara blandas liksom. Man äter så många smaker på samma gång liksom. Jesus. Den här provade vi i senaste Testa Nyheter. Ja, det gjorde du kanske. Och det här är Flaming Hot Cheddar Cheese Crunches. Den här gillade du, har för mig. Jag minns inte. Eller jag hade helst velat ha den vanliga varianten, för jag inte gillar den. Den är ganska stark. Nej, oj, jag kan inte äta mer. Oh, alltså, den är riktigt stark. Ja, den här är stark faktiskt. Den är riktigt stark. Alltså, etta. Men det är, om du ska se bort från men det är verkligen bara för starka. Hettan. Men det är för att hettan tar över, så mycket. Jag känner inte ens att det är någon ost. Jag känner bara starkt. Nej, tre, ja. Etta. Den är stark. Alltså den verkligen sitter här nu. Den verkligen sitter i den kinden jag tuggar. Liksom. En OG. Vanlig sour cream. Delar med mig, jag vet inte, så stort. Är det så pass? Men jag är ju typ mätt också. Va? Jag kan äta så mycket chips. Det är mycket mer smak i den här sour creamen än den starka. Känner du det? Undrar varför de gör så. För den här verkligen sprängs ju också i munnen liksom. Alltså min förutkombination egentligen har ju varit liksom sour cream chips och sour cream dip. De två. Fast det är egentligen inte, de här är inte dippbara egentligen. Jo. De är inte, är inte godkända i dippinspektionen. Nej. De ingår inte i min kategori när jag inte vill dippa. För de här, jag kan bara dippa dem. För typ så här dagen efter när vi ätit upp dippen. De är inte goda då. Det är för att det måste vara en dipp till dem för mig. Ja. Jag säger en fyra på den här. Fyra jag också. Jag skulle nästan vilja säga en femma, men nej, det blir fyra. Nästa har vi ett gäng här med OLVs deli chips. Så här ser de ut. Lite mindre förpackning. De här är grytfriterade. Och sen så är de extra krispiga. De är lite mer exklusiva. Ja, för det är små påsar. Då är det exklusiv. Men det här är dill och gräddfil. Och alltså, ser du hur lite det är i? Alltså, ja, det är 50% luft. Nej, men typ 75. Ja, men vad krispiga var de. De var så hårda. Jag tycker det var sämre dillsmak på de här. Jo. De är inte tugga då. De är så hårda. Men de är hårda. Jag tycker att dillsmaken var bättre på originaldillen.
För det var mer smak. Bättre smak, sämre konsistens. Nej, de har bättre smak. Nej, jag menar att det är bättre smak på dem. Tycker du? Men sämre konsistens. Sämre konsistens. Du tycker det? En trea. Trea. Det är många som hamnar där vid trean. Men, ja, men det är för att de är bara mellanmjölk. Typ. Mm. Nu kör vi en chips som jag faktiskt åt igår. Och detta är tryffelmajonnäs. Du sa ju, åh, den luktar. Ja, jag har lite svårt för tryffel. Det tror jag. Mm. Nej, men det är lite... Men just doften, det är värre när man stoppar in den i munnen. För då får du smaken i käften liksom. Alltså, det är gott. Jag gillar ju tryffel. Fast inte på mat, du passar så, för det blir för unket. Men så här är jättegott. Mm. Nej. Åh, jag får typ rysningar. Är det så pass? Ja. Nej, det är en etta. En etta är det. Men det här får de fyra med. Där är du sjuk ändå. Nästa är gräddfil och lök. Har vi inte haft... Det känns ju som att vi har haft en sån där, men jag tror inte vi har det. Gräddfil och lök. Det här är nog första som. Men är inte gräddfil och lök sour cream? Det är sant. Det måste ju vara. För sour cream är ju gräddfil. En onion. Folk blir typ kränkta när man glömmer säga onion. För man säger bara sour cream chips. Mm. Gräslöken blir kränkt i dillen också när man säger dillchips. Ja, words manna. Ja, nej, jag kommer inte köpa den här. Alltså jag köper ju vanliga sour cream i så fall. Mm. Det, alltså det här krispet vinner ju inte över mig. I stand by that. Trea. Trea. Mm. Det är bättre att bara köpa sour cream chips. Ja, alltså för mig, det väger ju inte upp liksom krispigheten för att man får mer i den vanliga. Vänta, sour cream and onion. Just det. Här ska vi inte kränka. Alla är med på resan. Ja, alla är välkomna. Men hallå, vi har bara tre kvar nu, du. Ja, tack. Nej, men alltså jag känner ju så här, efter jag kommer ta en av påsarna och sitta och nibbla på. Nej, usch. De här är ju såna tunna, säger jag. Mm. Så vi har havssalt, tunna chips, extra krispiga. Spännande. Alltså... Lättsaltad fast premium. Ja, premium, för det är havssalt. Jag älskar ju dock med såna här chips när de har såna här vikta. Det är ju trevligt. De smakar inte så mycket salt. Mer salt vill jag ha. Ja, jag håller med. Men det var ändå... Det var ändå trevligt. Alltså, nej. Så aggressiv. Då har vi tillbaka här en brynt smör och havssalt fast i deli-varianten då. Den här var ändå godare än den andra. För den har mer salt i sig, tycker jag. Det smakar mer smör också. Ja, i och för sig det gör den. Jag vet inte om jag tycker det är så gott. Nej, jag vet faktiskt inte heller. Det blir lite... Det känns så flottigt. Ja, det blir väldigt flottigt. Upp maken. Ja. Nej, jag har sen två. Mm, jag med. Det låter ju gott, brynt smör. Mm, men i praktiken är det inte. Nej. Sista, och det är cheddar och gräddfil. Det är alltså, ju trevligt. Har de har rätt dålig upp. Alltså, finns det inte fler smaker man kan sätta på chips? Det är alltid gräddfil eller cheddar eller... Ja, man hade kunnat spice it up lite mer. Ja. Det var dålig smak av cheddar. Liksom, om man jämför de här med cream cheese. Det liksom, ja, men det är inte riktigt samma... Kanske inte. Det är inte samma chips. Ja. Det är väldigt många, alltså väldigt många chips är ju... Likadana. Man kan ändå bara gå till hyllan och bara ta första namn så du får 50% chans eller risk. Man nu ser att det är ändå den smaken man vill ha. Till sig. Nej, men nu har vi ju provat alla. Ja, det var en del. Alltså ärligt så att många man blev besviken på. Man förväntade sig faktiskt mer, vi verkligen här... Det är typ 18 chipspåsar. Ja, vi verkligen överser ett berg med chips här borta. Alltså det är en speciell syn. Men alltså det, man blev lite besviken över... Ja, faktiskt. Jag förväntade mig mycket mer smak på många. Mm. För det hade hjälpt dem i rankingen. Hur ska vi ranka nu då? Eller? Alltså jag tycker vi säger väl topp. Vilken är favorit? Godast. Mm. Ska vi säga den som är äcklast också? Ja, det kan vi göra. Alltså vet ni vilken jag kommer säga. Bästa OLV-chipset. Här har vi min vinnare. Alltså, den är oslagbar. Alltså, det finns inget märke som gör så bra lättsaltade chips som OLV.
Punkt. Är det inte lite tråkigt att ha den som favorit? Nej, men då är väl jag en tråkig människa. Alltså jag tar den faktiskt. Vilken är din favorit? Cream cheese. Mm. Den är också väldigt simpel. Det är ju lätt saltad, bara att de har slängt på lite ost. Mm. Så det är, den är ju väldigt simpel fortfarande. Ja. Och det är tunna chips. Mm. Det verkar som att jag gillar den. Mm. Och de äckligaste? Äckligaste, det kan jag vara snabb och ta den här. Allt med tryffel i. Nej, men det var för mycket. Jag gillade den. Ja, du åt ju dem igår som sagt. Ja. Jag åt inte ett enda chips. Nej, det gjorde faktiskt inte. Och min äckligaste, det är helt klart peppar. Jag förstår det inte. Kommer aldrig förstå det. Det är inte gott. Jag gillar ju mjuka smaker. Mm. Jag gillar inte starka grejer. Men den är inte stark. Men det är bara så här, peppar. Alltså så. Jag vet inte vad, jag var så här, cream cheese. Ja, men hörni, nu har vi då provat alla chips. Ta supergärna och kommentera vilken är din absoluta favoritsmak från OLW. Och vill ni ha fler sådana här videos när vi provar, alltså vi har ju, alltså det finns mycket man kan göra. Vi kan ju prova alla ostbågar, alla Estrella chips och så vidare. Alltså det finns mycket att göra. Alla Lindchips, ja. Ta supergärna och tryck tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!